Isak, vad är det här? Jag tror det är ett segment till Månadens McClunky. Månadens McClunky, podden vi gör, den större podden. Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och annat. Annat och sånt, superhjältar. Precis, exakt så. Ja, men fan vet, då lyssnar vi. Ja, mycket det är. Då ska vi ta en titt i filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Då ska ni vara välkomna till filmkalendern, en del av Månadens McClunky. Detta är vårt sista segment för månaden. Yep. Och du som bara lyssnar på det här som segment kan lyssna på resten av avsnittet som Månadens McClunky kommer en gång i morgon. Annars är detta månadens segment, filmkalendern. Och här pratar vi om filmer som kom föregående månad. Brukar är hyfsat spoilerfria recensioner. Och så ska vi även prata om vad som kommer nästa månad och ha lite så här spekulationer och se om vi kan säga något om dem helt enkelt. Yep. Ska vi börja med det som kommer nästa månad och sen ge Avatar 2 en recension, så får ni suga på den karamellen lite. Oh yes. Och så kan vi tänka lite på det medan vi pratar om det som kommer nästa månad och på så sätt göra bättre content. Så vem orkar förbereda sig? Låter bra. Ja. Förbereda sig? Ja. Vi har lite anteckningar här. Bara. Ja, lite precis. Det finns papper med. Vi kan inte hjälpa att ha massa idéer om skiten ändå. Va? Så att det, nej, det löser sig. Vi är inte frivilliga i detta. Exakt. Maniska beteenden, jämna plågor. McClunky. Ant-Man and the Wasp, Quantumania, kommer nästa månad. Någonting, någonting februari. 15:e, tror jag bestämt. 17:e. 17:e, nästan rätt. Yeah. Yeah. 17 februari. 17 februari kommer Ant-Man and the Wasp, Quantumania. Och den ser jag fram emot väldigt mycket. Spekulationen från min sida är att jag tror den här Ant-Man and the Wasp-filmen, man kan säga att det är The Wasp 2, Ant-Man 3, yeah, den kommer till stor del utspela sig i The Quantum Realm, kan vi utläsa från trailer 1. Och vi ser alltid bara trailer 1 för att vi inte ska kunna spoila i princip. Nej, de går ju inte jättedjupt på den. Nej. Så då blir det ofta så att det är bättre att bara se den. Och ser de med så är det spoilers. Yeah. Så trailers idag är spoilers. Så se, tips från oss, se bara trailer 1, sen skit i det. Det hinner också gå så lång tid innan trailer 1 och filmen. Så ändå glömmer man såg också. I The Quantum Realm, och till skillnad från de andra två Ant-Man-filmerna, och The Wasp-filmen, så kommer den här nog ha stor inverkan på den större storyn som kommer leda till nästa Avengers-film. Ja, så detta är ju verkligen multiverse. De andra har varit lite palette cleansers. Och ja, den här precis kommer vara väldigt mycket lore och väldigt mycket ha att göra med vad som kommer komma. Ja. Till exempel så Kang, som introducerades lite vagt, eller ja, lite grann i Loki. Kommer komma som en variant av sig själv och vara med i den här filmen till exempel. Yeah. Och vi vet redan att Avengers, vad blir det, 5 kommer heta någonting The Kang Dynasty. Yeah, så att vi vet att det, är han med kommer det handla om den stora arken. Yeah. Ja, men det är inte någon spoilers. För man introducerar Kang, han som är med i alla universum. Yeah. Och han som slåss med sig själv. precis. Ja, nu vet jag mer egentligen, som jag vill säga, men jag kom precis på att det är faktiskt från trailern 2 eller 3, för jag råkade se en av dem. Ja, och det är spoilerfritt här precis, ändå. Precis, så jag kommer skita i det. Yep. För det kommer vara väldigt roligt när ni ser det. Gonna om inte det där i sig är en spoiler. Nej, filmen kommer vara jättetråkig, jag skojar bara. Ja, nej, ser den inte. I den här filmen så kommer vi väl också kunnat räkna ut redan att hans dotter kommer att ha en större roll och också ha en Ant-Man-liknande dräkt. Exakt. Med samma teknologi av något slag. Yep. Och det är väl det vi vet om den. Jag ser jättemycket fram emot den här, för jag gillar de andra Ant-Man-filmerna väldigt mycket. Jag gillar Kang the Conqueror också. Överlag som karaktär. Jag gillar Skålsen som gör den också. Ja, just det. Vad är det? Någonting Mayers? Christopher Mayers? Nej, någonting. Jo, det är Mayers. Ja. I alla fall, ser bra ut. McClunky! Avatar 2. Avatar 2. Jag funderar på, ska vi kissa innan vi börjar med det här? Ja! Då ska vi se, vi pratade om Avatar. Eller vi ska prata om Avatar 2, också. Way of Water. Ja, exakt. The Way of the Water är det den heter. Jag hade något skämtnamn på den någon gång som jag inte kommer ihåg. Fan. I alla fall. Ja, alltså. Vi ska försöka då inte spoila någonting. Nej, vi gör en kort recension här med vår övergripande åsikt bara om filmen. Liksom. Det är ett coolt koncept. Jag gillar lore-utvecklingen, om vi så säger. Lite karaktärsutveckling. Ja. Det är ju gamla vanliga principen att man försöker amerikanisera en annan planet. Det är ju ettan igen, kan man säga. Ja, på det sättet. Ja, rakt upp på det. Fast lite andra omständigheter lite bara. Men ja, precis. Men det är ettan fast i vatten. Ja, är väl bokstavligt talat.
liksom bild av den. Jag tycker att de har fått med lite mer av planeten och djurlivet, så jag tycker ändå att den är lite bättre. De breddar världen. Det är alltid kul. Alltså jag vill se hela planeten, bara visa massa olika miljöer för mig. Det, jag gör det. Jag vill se resten också. Öka nästa gång. Men Doom. Ja precis, lava. Ja, nej men alltså det är alla möjliga avatarer. Ja. Eller Navi. Ja, Navi. Definitivt ser den. Ja. Absolut. Sen, min övergripande känsla eller så här, det är en film, jag kan inte påstå att det är en dålig film, jag kan heller inte påstå direkt att det är en bra film. Nej, för det är en 5,56. Ja. Skulle jag vilja påstå. Precis, för om man då räknar bort det the feat of it. Alltså så här, det är överväldigande att den överhuvudtaget finns. Ja, ja, att de gjorde en två överhuvudtaget, ja, liksom så här, ja, så här sent, och så långt produktionen efter. Liksom, det är en världens dyraste film i princip. Ja. Och han har gjort då 2, 3, 4 back to back to back. Yep. Oh, det ska vara 5 totalt, så jag tror han håller på med en sista också. Ja, precis. Vill jag minnas. Yep. Så det är bara imponerande det, som så här fenomen, att det här överhuvudtaget existerar. Och att de inte bara så gjorde en till och kände efter, utan de var så, let's fucking do Avatar. Ja. Det gäller bara så här display of technology. Det får jag hålla med. Det är absolut. Det är en bra... Det är vackert. Ja, det är vackert. Det är, Sen så här som film. Det är väldigt mycket filmtid som inte bidrar alls till handlingen, som bara är där för kolla så vackert. Men det är också så här. Den är 3 timmar och 15 minuter. Ja. 1 till 1,5 timme av det är bara fet miljö. Detta händer dem. Det är typ amerikansk familj på semester. Ja, precis. Det är så här, någon badar i vattnet, någon lär sig om sig själv, någon blir vän med någon där. Så det är bara lite så här, ja men det är lite som en så här ungdomsserie på Hawaii där folk lär känna varandra och det är intriger och det är väldigt generiskt alltihop. Det är faktiskt väldigt ytligt. Och... De hade kunnat göra det väldigt mycket mer Navi. Ja. Vad det kommer till familjelivet och de bitarna. Men nu är det ju tekniskt sett amerikanska filmer man följer till viss del. Så det blir lite så här. Det är en väldigt liten gripe egentligen på så sätt. Vi får se om de utvecklas och det blir bättre. Eller om de, hur det blir rakt upp. Vi ser fram emot mer av det. Definitivt. Vi kanske pratar spoilers i något kommande avsnitt. Och bara pratar Avatar liksom. Ja, vi kan prata Avatar. Vi har aldrig pratat om Avatar innan som helhet egentligen. Nej. Vi har nämnt det inför den här. Helt löst. Men ingenting annat. Så man kan ha ett avsnitt som handlar om ettan och tvåan. Ja. Som någon form av enad grej. Eller så väntar vi till alla fem finns och gör ett avsnitt. Ja, det är ett påbyggande universum. Ja, det är så det. Vi kan ju kolla hela. Absolut. Det är en fet upplevelse. Det är väl det man måste ta med sig. Så det är en mycket fetare upplevelse än filmen är bra. Ja, ja nej, alltså, det är ju en serie på biofilm. Ja. Verkligen. Rakt upp på det. Men det är lite Planet Earth. Blue Planet. Ja. Det är alltså... Man förväntar sig nästan att höra David Attenboroughs röst såhär, när de i vissa scener. När de bara säger, okej, liksom. Här är en massa valar eller what not. Han är utstött. Ja. Ja, nej men lite så, faktiskt. Ja. Ja. Har vi mer att säga om den här egentligen? Nej. Inte utan spoilers. Jag kan säga att jag är lite besviken på den. Ja, den skulle vara... Jag hade inga höga förväntningar, för att jag har alltid sagt ifrågasatt den existens överhuvudtaget. Jag har varit lite anti från början. Men då brukar man ju bli positivt överraskad. Och jag blev positivt överraskad rent. Ja, jag är fett, ni lyckades igen. Jag är fett, liksom. Men det är ju verkligen inte... Nej, det är alltså, verkligen inte en Empire Strikes Back. Det, nej, det är på tal om extremt bra uppföljare. Som till och med är bättre än originalet. Ja. Liksom. Så det är det verkligen inte. Nej. Ettan är bättre. Ja, ja. Och den, nu är det bara ettan igen. Så det kan inte vara bättre. Nej, så alltså, det är ettan med bättre sidor. Kanske... Lite feta miljöer eller lika feta miljöer. Yeah, minst lika feta. Det är bara en expandering av det hela. Så det är bara same. Ja, same. Nej, men det är, vi får se vad de gör resten. Och jag kan väl säga att om man ska spekulera lite, där pratade vi nog sist, vi pratade om Avatar också inför att den skulle komma. Att jag ser fram emot, som jag trodde då, att förmodligen, nej jag har nog inte sagt det här, jag pratade med någon på jobb om det här. Mm. Jag tror att det är en familj, va? Så det kommer vara tidshopp mellan filmerna, så vi kommer inte ens, nästa eller nästnästa kommer inte ens handla om Jake Sully, utan det kommer vara några generationer fram. Ja, det första var ju liksom. Nu var det 10 år. Ja. Så tar de 10 år igen, 10 år igen, så ja. Så det kommer handla mer om barnen och hur de, för de kommer ju bli växa upp. Men ja, det kommer ju vara hennes koppling till planeten, troligen. Ja, precis. Ja, nu ska vi inte spoila. Men nej, alltså, nej. Ja, överlag. Precis. Tror jag nog.
Något mer? Nej, jag tror det var det, alldeles. Det faktiskt. Är det. Det här var då filmkalendern som var en del av Månads McClunky. Detta är det sista segmentet, så vi har massa andra segment, nyheter. Yep. Igång just nu, där vi snackar huvudämnet. Om serier. Huvudämnet, som är morgons ämne. Som alltid heter någonting. Ja. Och den är liksom Månads McClunky, det här andra segment. Yep. Eller, och allt tillsammans här också Månads McClunky. Och vi är det. Indeed. Alla är det. Vi är det. Yeah. We are Månads McClunky. Det är som I am Groot. Vi har inte lyssnarbrev längre. Nej. Så ni måste skriva in för att vi ska ha det. Vi ska strejka till ni skriver. Ja, precis. Jag kan väl säga att ni kan kontakta oss på Twitter, @MorgonsMcClunky, eller hashtag MorgonsMcClunky är ännu bättre, för det är inget att, men det är ett hashtag. Precis. Under avsnitten. Under avsnitten. Definitivt. Både på YouTube och SoundCloud eller appen. Ja, där går att kommentera. Rate oss. Berätta för en vän. Eller en fiende. Eller en fiende. Berätta för alla. Bara gå fram till någon på gatan och säg Månads McClunky. Lyssna på den. Hitta den här. Eller bara säg Månads McClunky. Och vi finns på alla appar. Alltså alla möjliga. Det är YouTube, det är Spotify. Där det finns podden. Apple. Yep. Den jag använder heter Radio FM eller något sånt. Ja, just det. Ja, något i den stilen. Så det finns många. Var det en podcast? Jag tror fan det var en podcast. Ja. Tack för att du lyssnade. Ja, tack så jättemycket. Ja. Så, nu var det en podcast. Nu var det en podcast. Ja. Johan, vad var det som tog slut? Det var ett segment från podcasten Månads McClunky. Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månads McClunky och brukar vara ungefär 1,5 timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. Perfekt. Ja, precis. I kommentarerna och allt. McClunky.